23,18, vad säger den? Vilken lutning har tangenten till kurvan? Y är lika med x upphöjt till 2 minus x i punkten. Ska jag titta? A. Y är lika med x upphöjt till 2 subtraherat med x. Så lutningen y' är 2x subtraherat med 1. Så punkten är... Ja, egentligen det är inte A. Den här är inte A. Det är bara förberedelser. Ska vi titta på A nu då? Punkten 3 och 6. Det vill säga när x är 3. Så y' 3. Så får vi 2. Det blir samma med 3, så tar vi med 1. Så får vi 5. Lutning, alltså k-värde, är lika med 5. Titta. B. Lutning är nu punkten 0 och 0. Det vill säga y' 0. Så har vi 2, multiplicerar med 0. Så tar vi här med 1. Vi ska använda hela tiden där. Är lika med negativ 1. Så lutningen är negativ 1. Ska vi titta på C. Var ligger den? Negativ 1 och 2. Det vill säga y' negativ 1. Så har vi 2 multiplicerar med negativ 1. Så tar jag med 1. Så har vi negativ 3. Lutningen blir det negativ 3.